was going to do. And four of his list going to do this boy. Thank you.
station för banan nu, tag på 10-talet, det gamla 10-talet för 100 år sedan. De här stationshusen som är längst ut på banan har någon bestämt att de ska ha samma färg som de hade från början. Så det här är alltså ursprungsfärgen på stationshuset på linjebanan, den som föreningen har i. Precis.
Ja. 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 Ja.